God morgon squad och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag visa er, som ni ser i titeln, hur jag gör mina beats. Det här är en video som handlar om musik, alltså det är inte en vanlig vlogg. Så om ni inte är intresserade av musik kanske inte den här är jätteintressant för er. Men jag vet att det är väldigt, väldigt många som är intresserade. Så jag gör den här till dem och ser liksom hur responsen blir, om det här är någonting jag bör fortsätta med. Så vi får se. Till att börja med så kan vi gå över mitt gear. Här har jag en Akai MPK Mini. Det är mitt keyboard jag använder och det är sjukt bra. Det har liksom alla tangenter. Det har några knobs här som jag är lite osäker på vad fan de gör. Den har pads även som gör grejer. Man kan ställa in dem och göra vad man vill. Och så har den även en sån här joystick som man kan liksom... Så den här är väldigt bra. Om ni är ny i musikproduktion så rekommenderar jag den här. Den har väldigt många saker i ett. Väldigt hjälpfull att börja med. Jag rekommenderar den här starkt i alla fall. Och här till min vänster så har jag en Machine Micro MK2. Det är lite samma grej fast ändå väldigt olika. Ja, den här har 16 pads på den. Man ställer in alla ljud man vill ha på varenda pad. Man kan även använda den här som en keyboard om man bara går in... Där tror jag ska vara. Så de är väldigt lika men väldigt olika. Och jag kommer visa er idag. Jag tror att ni kommer förstå liksom vad man använder de olika grejerna till om ni är helt nya till det här. Jag vill bara börja med att säga att jag är verkligen inte någon guru på att göra musik. Det finns många andra bättre. Svenska kanaler till och med, typ Buller. Han är mycket bättre än vad jag är. Men ändå folk som har frågat mig och det här är någonting jag tycker är väldigt jävla kul. Så jag tänker, varför inte göra det här? Det känns bara som en nice grej liksom. Och jag säger inte att jag är bättre än många på att göra beats, för det är jag faktiskt inte. Men många har bett mig om en sån här video. Så jag känner liksom, varför inte? Det är kul för oss båda två, förhoppningsvis. Programmet jag använder, det frågar också folk hela tiden. Det är Machine. Det är programmet som följde med den här lilla krabaten. Och ja, helt ärligt, jag köpte den här för typ så här 2 år sedan. Och jag har inte släppt det här programmet sedan dess. Jag har provat Fruity Loops, jag har provat Ableton. Jag tror jag har provat någon till och med. Men jag har inte fastnat för någon. Jag tycker den här är så sjukt jävla bra. Jag var bara kär i det här programmet. Det var det jag började med liksom. Och, ja, det blir så. Om vi ska ta oss in i beatet. Jag tänker mig typ att vi har lite så här piano. Och sen har vi lite trummisar. Och sen har vi lite bas. Och så börjar vi så och ser vart fan det tar oss. Och alla plugins och grejer, det är saker som följde med när jag köpte den. Jag vet inte om det var något erbjudande när man köpte den här precis då. Men jag fick med en hel massa packs. Så alla samples och alla ljud ni hör vet jag inte helt vart de är ifrån. De är med i paketet. Simple Roads, vad är det då? Det är ett mysigt ljud faktiskt, den här Roads. Men jag tänker att jag vill ha ett ganska så här klassiskt piano. Sånt här ljud kanske. Men den andra var faktiskt rätt mysig, så jag tänker ha kvar dem på två olika. Så nu har jag de här. Och klickar jag där så har jag de här. Så vi får se vilka av dem som passar helt enkelt. Så jag fixar ett pattern här som är 4 bars långt. Ser man så? 4 bars. Så klickar vi bara in shift och record. Så kör vi. Boom, boom. Drar ner alla till en jämn nivå så ingenting sticker ut för hårt. Och där tycker jag att vi har en ganska bra melodi. Men nu är det dags att hitta lite trummor. Så det första jag tänker söka upp är en kick. Och så hittar vi upp någon som är söt. Jag brukar lyssna på den så vet jag vilken som passar. Där va. Den där va. De här två har jag fastnat för. Den och den. De är i princip samma, men det är lite skillnad som gör stor skillnad. Så nu tänker jag ställa in en setting, så jag behöver inte klicka ashårt för att det ska låta högt. Jag fixar så alla är på maxvolym. Då tar jag keyboard och fix velocity. Så sätter den
på den högsta. Way. Ingen har en sån här pad och följer min tutorial, men det är så man gör. Så vi samma sak som förut, vi skapar helt enkelt bara ett nytt pattern som är 4 bars långt. Och så shift och record, så gör vi lite bastrummor helt enkelt. Här var bra, det där digger jag. Nu måste vi hitta en snare som låter bra. Det där är inte en snare, men den sparar vi till senare. Oh jävlar. Den där är old school as fuck. Jävlar vad stark den var. Så de här är ganska basic, man lägger bara in dem så här. Den här passar jävligt bra så här. Det jag letar efter nu är en hi-hat, en sån här. Ja, det här är bra. Den där är bra, den där kör vi på. Så vi kör. Nu tänker jag göra grejer med både kicken och snaren och antagligen den här. Jag kommer att lägga till en till kick som spelar precis samtidigt, men det är en annan kick. Som gör att det låter liksom mer proffsigt även på snaren och på den här. Så det vi gör är att vi kopierar allting vi har på den första kicken och så bara klistrar vi in det på den andra så den låter så här. Det blir liksom mer, man hör inte så tydligt, men det blir mer, det blir bättre. Jag hittar en till snare som vi också ska köra då, så kör vi så här. Nu kommer jag på en grej. Jag har inte förklarat varför jag gör något av det jag gör. Jag är inte så bra på det här. My god. Jag kunde ha dött. Musikproduktion är fucking farligt. Jag offrar mitt liv för den här videon. My god, det där var hur läskigt som helst. Helt enkelt, kicksen och snaresen är ganska självklara liksom där. Det är liksom så här. Alla förstår hur en kick och en snare funkar. Men de här andra ljuden som jag har lagt till kanske inte är lika obvious varför jag gör som jag gör med dem. De här som går så här. Det är helt enkelt så att vanligtvis så har man alltid en open hi-hat eller någonting som går i den där takten. För det lägger till ett litet så här sväng i beatet. Sen tycker jag om att göra saker lite lite roligare, så jag lägger till den här i slutet av varje 2 bars. Så nu har vi den stängda hi-haten här. Och den här är väldigt basic. Jag har bara gjort den så här vanlig. Och sen gjort att den speedar upp lite ibland. För jag tycker det är tråkigt att ha en hi-hat som bara går så här. Vanligtvis är mina snabbare beats som är lite mer så här up-tempo. Och då brukar min hi-hat typ vara så här. Något sånt där, så det är liksom lite mer än att bara ha en vanlig hi-hat som bara går sådär. Jag suger på att göra bas, alltså jag har inga bra ljud för det. Jag vet inte om det är för att jag inte har något bra ljud för det eller om jag inte har något öra för det. Men alltså jag suger på att lägga till basslines i mina låtar. Liksom hur fan ska man göra en bra bassline när man har det här? Min
högtalare lite trasig. Okej, så nu när basen är till och allt sånt här så låter beatet så här när det är nästan klart. Jag har några saker kvar måste lägga till, men så här låter det just nu. Det gjorde där i slutet var att jag tog bort alla ljud den sista fjärdedelsbaren. Då blir det lite mer så här. Det blir lite mer, vad ska man säga, dynamiskt. Det är så att det tar en paus och sen startar det. Jag tycker det är nice med såna pauser. En sak som alltid är bra när man gör en låt, det är att man har flera olika typer av instrumentmelodier. Kan man säga så? Jag vet inte. Återigen, jag är ingen certifierad beatmaker. Men jag skulle kalla det här som vi har på keyboardet nu, det här. Det är bara en bas. Vi behöver mer. Så jag tänker mig att vi höjer oktaven här på pianot. Och så lägger man till melodi, för det där är liksom bara grundackorden. Där har vi det. Nu låter beatet redan mycket mer färdigt än vad det var förut. Så nu tänker jag mig att jag ska bara sätta mig och skriva en text till det här, så ni får höra ungefär hur det låter när man rappar på ett sånt här beat. Let's go! Nu har du suttit alldeles för länge och skrivit in en fucking text till det här. Så, nu tänker jag visa er hur fan det låter. Liten disclaimer dock, jag vet inte vad fan det här har att göra med beatet. Grejen var, jag satt och skrev det och så fick jag så här en feeling i huvudet, men den feelingen matchade inte beatet. Ja, det är det skevaste ni kommer höra, fuck it. Beatet är såhär, jag tycker det är lite sad. Och så kommer jag att rappa såhär jättehype. Ja, look, there's some real shit about to go down. Yeah, it's my life story. Yeah, 21, lip on. Ooh, I don't even know why I'm here. I don't even know why I care. I don't even know why I'm home all alone in my song to the moon, where the poem's spitting all right there. Online sphere, look at this, a song right there. Clicking it, but all I hear is a flawed idea. When the bars lie there, so my thoughts might veer off the frog, yeah. Oh my dear, this is my sport, it's crazy. This isn't normal, basic, or some lazy, horrible making. I fuck the world, can't abort the baby. All these rappers bore me lately. I'll be crapping, fornicating. On to make them sick, so they finally spit. I'm forming rabies. Det var i alla fall det. Alltså vad fan är det där för text? Texten har ingenting med beatet att göra at all. Jag ska se till att fixa det nästa gång. Hade jag gjort om den här, då hade jag skrivit lite mer sad text. Lite så här halvdepressing. Men jag tycker inte om att vara halvdepressing, så jag vill inte. I alla fall, om ni har något att rekommendera till nästa musikvideo eller vad man ska säga, så kommentera gärna det om ni har någon ny genre eller någon typ av text eller någon typ av flow ni vill att jag ska göra. Om ni vill se en video där jag visar hur jag skriver mina texter, då skulle jag kunna också göra en sån video. Även fast jag inte är så jättebra på att förklara hur jag skulle göra det. För det är liksom allting bara händer i mitt huvud utan att jag riktigt tänker på hur det händer. Men jag skulle kunna försöka göra så detaljerat som möjligt. But whatever, kommentera whatever you want. Så ses vi i nästa video. Så var det så jävla fucking bra. Stay hype. Och hej då.